läkare Jonas Björkman. Ja, men hej, vad kul. Vi ska ju mötas nu. Ja, så är det. Taggad inför utmaningen. Ja, verkligen. Det ska bli riktigt kul. Det är jag med. Jag är grymt laddad. Tjena, Rebecka. Hej. Allt väl? Det är bra. Hur är det själv? Ja, det är bra. Kul att ses. Kul att inte ses. Ja, verkligen. Det där är din stol, ja. Jag är lite skrämd här. Är det? Ja, ja. Nej, men den svänger ju i alla fall. Den svänger i alla fall. Det gäller att vara aktiv och rulla mycket, tror jag. Vad har vi för spelregler då? Jo, men jag tänker oss att vi kör bästa fyra game. Ja. Är det tiebreak? Då kan vi köra tiebreak, ja. Ja, absolut. Ja. Tålamod har inte varit min styrka som tennisspelare, utan jag vill ju oftast avsluta bollarna tidigt, kasta mig fram. Hoppas Rebecka har lite korta bollar in och slå här och sen tillbaka. Intressant. Det känns väldigt spännande att få möta Jonas här idag. En före detta världsstjärna i tennis här från Sverige dessutom, så det ska bli kul. God match. Kör vi. Yes. Ja, det är bra. Ja, jag kör. Är det synd? Jobbigt. Gjorde rätt många dubbelfel i min karriär, så jag är som tur väl van. 0-30. Ja, det är bra. Inte första gången jag är inne och fördärva. Det var 0-40. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt, men... Kom igen nu! Nej, kom igen! Ja, den är bra. Där är jag körd! Ja, den är ute! Ja, om 15. Åh, vad skönt det kändes. Tack! Fördel, sir. Ah! Det är bra. Enkel. Ja. Oj, oj, oj. Utskåpning. Ja. Snyggt. Bra kämpat. Tack. Kul. Massa var bra. Ja. Tack för lektionen. Ja, tack själv. Ja, det märks att du krigar på verkligen. Försökte. Jag erkänner mig otroligt besegrad. Besegrad, ja. Ja, och jag önskar dig stort lycka till i nästa år Paralympics. Och sen tack. Förhoppningsvis att det blir Grand Slam-tävling också. Ja, hoppas det. Men jag har absolut lärt mig genom den här resan att ingenting är omöjligt. Och sen betyder det mycket för mig att kunna inspirera andra också, som jag hoppas att kunna göra med min resa. Få en insyn att det går om man vill, att man ändå kan hitta en ny idrott som är minst lika rolig.